Det här är dina lokala nyheter i Västmanlands Television onsdag den 18 april. Mobilsprinkler ska förhindra bränder och hel dag för kämpar på Smedjan. Varje år omkommer mellan 90 och 130 människor i Sverige på grund av att de inte lyckas ta sig ur brinnande byggnader. Och extra stor risk löper människor som är äldre, har någon form av funktionsnedsättning eller är missbrukare. För att förbättra säkerheten för de här riskgrupperna så provas nu ett nytt system med mobila sprinklers. Bland annat så har man installerat ett på ett gruppboende i Köping. Äldre är bara överrepresenterade i statistiken för brandskadeoffer. Och här gäller det att göra någonting väldigt kvickt. I Sverige larmas räddningstjänsten till drygt 6 000 bostadsbränder varje år. Och mellan 90 och 130 människor dör och över 1000 personer skadas varje år för att de inte lyckas ta sig ut. De flesta bränderna startas i hemmet och 70% av de som dör tillhör olika riskgrupper som gör att de har svårt att utrymma, såsom äldre, funktionsnedsatta och missbrukare. Det kan ju variera. Dels har vi ju den här risken med rökning, så är det ju bara, självklart, givetvis. Och sen är det ju så också att när man blir äldre så får man sämre motorik och man vill ju leva ett så drägligt liv som möjligt, och framförallt kring jultid då, som vi brukar propagera för. Tänder man levande ljus om man är kanske darrig på handen eller någonting. Man tappar den här tändstickan, kan inte göra någonting. Man har syntet runt omkring sig och sen flammar det bara till. Ja, i värsta fall så kan det faktiskt bli så att folk omkommer. Och vi har ju haft några sådana exempel här i Köping faktiskt, tyvärr. Och i Köpings kommun så har man nu i ett pilotprojekt installerat en så kallad mobilsprinkler i en lägenhet på ett gruppboende för att snabbare upptäcka och förhindra bränder. Det är ju egentligen en förlängning av en brandvarnare. Om brandvarnaren går igång så löser den här sprinklen ut och det blir en form av dimma på det här då, som släcker ner brasan i ett tidigt skede innan det blir någonting mera. Och det finns ju exempel idag också där den här faktiskt har räddat liv. Ja, vi har sett att vi har haft incidenter då på våra vårdboenden, och då har vi sett till att installera den här dimsprinklen då på ett rum här som ett pilotprojekt och ett led i att förbättra brandsäkerheten i Köpings kommun då. Hur mycket säkrare blir det då att man har en sån här mobilsprinklare? Finns det inte en risk att man tänker att det blir som nästan en falsk trygghet? Att man, då vågar man elda på hur mycket som helst för man vet att man ändå blir räddad? Nej, man ska ju inte elda på så mycket som helst i varje fall. Och skulle du tända sin cigarett så skulle du göra det. Och skulle du tända ditt levande ljus så skulle du göra på det viset. Va? Du ska ju inte hålla på och leka med elden i vilket fall. Utan det här är ju en extra försiktighetsåtgärd om det skulle inträffa någonting. Vad har du för förhoppningar på den här sprinklaren då? Ja, det är ju som alla förebyggande grejer, så förhoppningsvis är att den aldrig ska lösa ut. Det är ju egentligen poängen med dem. Alla såna grejer man köper för skydd, det ska ju helst inte finnas eller vara i drift någon gång. Men om det gör det så vill vi ha ett bra exempel på att den har fungerat. Det blir ingen ny Coop-butik på Tunadalsområdet i Köping. Det meddelar man nu från huvudkontoret. Det kommunala bostadsbolaget KBAB har redan påbörjat bygget av 50 nya lägenheter på Tunadalsområdet. Och med i planeringen fanns också att en Coop-butik skulle byggas. Men företaget drar sig nu ur och hänvisar till att etableringen av ett ICA Maxi i Köping har gjort att konkurrensen är för stor. Det skriver Bergslagsbladet idag. På lördag är det dags för stödgalan Kämparnas dag på Smedjan i Köping. Galan arrangeras för att samla in pengar till Barncancerfonden och forskningen om barncancer. Jo, det var i Facebookgruppen som heter Malva kämpar som startades av Jenny som är mamma till Malva. Och Malva är en tjej på 3 år som är svårt sjuk i cancer. Och Jenny kände att vi har fått så otroligt mycket från Barncancerfonden och vi skulle vilja ge någonting tillbaka. Men hon kände väl inte riktigt att hon hade kraft och idéer att komma på vad. Så då kontaktade jag Jenny och sa att nej, men jag har en del idéer och jag orkar hjälpa dig om du vill ha min hjälp. Vi kommer att ha en dag när vi ska samla in pengar till Barncancerfonden. Det kommer att vara aktiviteter både ute och inne. Det kommer att vara sång och dans för barnen. Och vi kommer att ha en lokal trollkarl som kommer att spexa lite.
Och vi kommer att ha lotterier med extremt fina priser. Vi trodde inte att det skulle bli så här bra, kan vi väl säga. Och vi har fått sponsorer både härifrån Köping, ifrån Kungsör, Kolsva, Västerås, Örebro. När vi säger oavkortat till Barncancerfonden så är det verkligen oavkortat. Alla som bakar gör det utan ersättning. Alla artister ställer upp utan arvoden. Lokalen får vi låna utan att behöva betala någon hyra. Så att det, ja, vi är så otroligt tacksamma mot alla som ställer upp. Varför är ni med och gör det här? Ja, för att cancer är en sån fruktansvärd sjukdom. Och sjuka barn är aldrig kul, oavsett vad det handlar om. Men man vill göra det man kan, och Barncancerfonden har en sån otroligt fin vision, tycker jag. Nu kommer jag inte ihåg den ordagrant, men den går ut på att deras vision är att barncancer ska inte vara någonting att oroa sig för. Och det tycker jag är ett mål värt att jobba för. Och den som vill vara med och stödja insamlingen kan göra det genom att sätta in pengar på postgiro 90 20 90-0 eller bankgiro 902 0900. Märk insättningen Malvas fond. På fredag så kommer Köpingssonen Filip Hammar tillsammans med Fredrik Wikingsson till Köping för showen Jakten på den försvunna staden. Och vi ringde upp Filip för att höra vad showen kommer att handla om. Du, den kommer handla om Köping. Vi har rest runt här ett tag nu. Och varje kväll är unikt på så sätt att det som är i fokus i den stan vi besöker. Och ja, på fredag är det Köping. Så då blir det Köping, och det är fantastiskt kul. Sen är det rätt mycket Köping som det är i den här showen. Även när vi åker till andra städer. För jag pratar om min uppväxt och så vidare. Och varför man blev som man blev. Så det är en org i Köpings nostalgi. Och dessutom får de som kommer dit får, tillsammans med mig och Fredrik, ska komma på vad som är grejen med Köping. Vad är grejen med Köping då? Nej, jag vet inte det än. Vissa hävdar att det är vitsåsen på Vrona. Andra hävdar att det är mentaliteten, att man bryr sig om varandra i Köping. Sanningen kanske ligger någonstans mitt emellan där. Så vi får se. Men det brukar bli väldigt kul när folk får bara skrika ut vad de tycker är grejen med en plats. Det ska bli fantastiskt kul. Och Köpingsborna ska heller inte, jag vill poängtera det, inte vara dugg rädda för att vi ska vara taskiga mot Köping. Tvärtom så är det här en hyllning till alla oss som någon gång har satt vår fot i denna pärla. Jag hörde att ni skulle ut och samla material på dagen samma dag. Ja, imorgon eller på fredag under dagen kommer vi springa runt på stan och till ja, överallt ta bilder och så vidare. Och då kan man kanske träffa på er då och säga vad man tycker? Det kan man absolut. Då kan man säga vad man tycker till oss. Då kan man skälla ut oss om man vill. Men vi kommer ta lite olika bilder om det som har varit Köping hemma hos mig. Men vi kommer även besöka Köpings gamla polishus där Fredrik satt i Sillisell för 15 år sedan. Ja, men det säger vi tack för idag. Vi ses igen imorgon.